Ja, det här det var jättefantastiskt. Glada nyheter till våra volontärerna och det, deras jobb som de har gjort att, under den här tiden, 4-5 år. Det var jättefint från våra volontärerna som deras insats. Det var jättemycket och viktigt att jag tackar dem och vi som tre organisationer också. Utan dem vi kunde inte göra någonting. Och det här också själva priset ingående för fred och rättvis. Själva, och det här är våras huvudmål man kan säga. Vi jobbar med det här i samhället att bli rättvisa och för fred. Skapa fred också. Det var viktigt för oss. Det här priset. Ja, jag var mycket glad att det här finns, att de tänker att det här jobbet som vi har gjort och det här insatsen som de har gjort från tre organisationer, det var, det finns någon som värderar på rätt. Och det var, jag tror det här, det är jätteglada nyheter och ger oss kraft att fortsätta det här jobbet också. Att man hjälper folket för det här och sprida det här fred och rättvisa i samhället. But we must keep moving. We must keep going. If you can't fly, run. If you can't run, walk. If you can't walk, crawl. But by all means, keep moving.